Här ser vi då Hubers R9, en av våra absolut vanligaste produkter. Det är en skruvsil som du kan ha på de flesta små och medelstora reningsverk för att de händer tar inkommande avloppsvatten. Vattnet kommer redan rinnande den här vägen in i siltråget. I det här fallet har vi det med 6 mm hålplåt. Det går även att få med spalt. Renset fastnar här på insidan. Nivån stiger och maskinen startar. Borsten här gör vi transportera med renset upp och in i röret. Där det kompakteras som ni ser. Fortsätter transporteras uppåt med hjälp av skruven. Här har vi ett spolpaket där vi tvättar renset för att få bort fekalier, för att få ta bort lukt och så vidare. Och sen så går det in i en avvattningszon där renset avvattnas och blir torrare och torrare. När renset avvattnas så kommer det ut här som ett torrt rens. Det kan trilla ner i en slankassetthållare och vidare ner i en soptunna. Fördelen är att du har allt i en maskin. Du har fångst, silning, transport, avvattning, tvättning och sen uttransport. Du har en enkel drift och maskinen är byggd helt i rostfritt, inklusive skruven som är gjort helt i rostfritt, vilket gör att livslängden på maskinen är 10-15 år utan problem. R9 som vi precis tittade på kan man montera i en kanal och då kommer den med avtätningslister, eller som i det här fallet kommer vi montera den i en tank. Det gör att du får en ganska enkel hantering, lätt installation och du kan anpassa tankens in- och utlopp efter förutsättningarna på ditt reningsverk. Att använda en R9 i tank är en jättebra lösning för att ersätta till exempel en gammal äldre stepscreen då du kan få hålplåtssilning, få mindre rens och mindre tops i verket och samtidigt få en effektiv avskiljning i en maskin. Vill du veta mer om våra R9 eller andra produkter så mejlar du naturligtvis till info@hubersverige.se.